Vackert hår ger ditt leende och utstrålning till det där lilla extra, och på vår salong har du all anledning att le. Våra professionella frisörer skapar frisyren som passar dig bäst i en välkomnande och avslappnande miljö. Vi utvecklar vår klippteknik och styling kontinuerligt för att möta dina individuella behov och dagens mode. Luta dig tillbaka, slappna av och öva på ditt leende. Du kommer att behöva det när du lämnar vår salong.